Tjenare alla där ute som kollar på den här videon. Idag så sitter vi vid Köping. I Köping? Ja, vid vårt hus. Och vi ska unboxa några typ nya cyklopgrejer. Som är jävligt coola faktiskt. Ni borde verkligen sätta dem. Men nu kör vi introt. Eller nu rullar vi introt. Det här är en unboxing-video. Vi ska unboxa ett par cyklop. Och vi har grejer. Tyvärr öppnat redan upp dem, men vi har inte läst. Vi har så här läst lite bruksanvisningar och så. Om dem, så vi vet inte så mycket. Men vi har inte testat dem eller något sånt. Så nu rullar vi in dem. Och här har vi dem. Jag vet, tro mig. De ser inte ut som cyklop. Yes, I know. Men liksom, man kan andas under vatten. Men tyst. Nu måste vi berätta bra här. Alltså, jag kan sätta på den. Och nej, så här är det. Förlåt för det här jävla pissväder. Men jag det är så jävla deppigt jävla pissstad här Köping. Alltså. Förlåt. Mm. Man hör inte. Jag pratar bara sanning. Ja, men man hör här inte. Ser de ut på, här ser de ut på. Så här ser de ut när man har på dem. Och jag kan ni hör nog inte mig så bra, men alltså när man åker under vattnet då kan man andas under vattnet. Exakt, för att här ni kanske ni ser nog inte det, men här sitter en boll som alltså pappa sa att det inte kommer in vatten i alla fall här inne. Så alltså det kommer inte in vatten här. Och så behöver man att inte ha den här snorken i munnen. Och sen, alltså man kan fan andas här inne. Det är så jävla sjukt. Alltså, när man åker under så finns det lite luft här inne liksom. Men absolut inte mycket. Så man kan bara under vattnet. Och så kan en andas upp här. Så. Ja, och sen när man kommer upp så behöver man inte blåsa ut vattnet som är i snorken. För då åker det ner här. Oj. Om det kommer in vatten. Ja, om det kommer in. Då finns det en liten ventil här. Så nej. Om det kommer in vatten så åker vattnet ut ur den. Alla saken. Men vi kollar hur de ser ut på den. Ah, tycker det är min. Okej, vi klipper tills ja, vi köper det. Vi är tillbaka. Man har vi är tillbaka nu. Vi måste skrika. Ja, det måste vi. Så här ser de ut på. Och vad fan, håret är fuckat. Yes, I know, men vad fan. Om man kommer i vattnet så blir det nice. Ja! De har typ några saker det här. Är det den? Ja. Ja, men ja. Ska vi avsluta nu? Ja, det var det. Men vi köpte de här på Intersport i Köping. Vi bara skulle gå in och kolla så bara. Jag köpte den här kepsen också. Intersport. Och jag har också köpt en. Och så köpte vi de här fan. Jävla pro. Och vi är med i Tårtgeneralen som vi sa i väl. Nej, vi är tillbaka vid den. Tårtgeneralen är film som kommer sändas i typ jul. Mm. På typ juldagen. Mm. Jag vet inte. Då kommer det vara premiär och så. Mm. Men vi är i alla fall med den så det är gid. Men gid, det betyder typ det är nice. Ja, men de här tycker jag är väldigt nice. Och ja. De kostade 500 spänn på Intersport. Och vi köpte dem för egna pengar. Så ja, men inga bortskända jävlar för fan. Det ska ni fan veta. Men ja, det var våran lön från filmen. Men ja. Vi får 500 spänn. Men ja. Så här ser de väl ut. Och så har man typ ett sånt här på huvudet så här. Och sen så snorken ser väl ut så här lite. Och jag tror att ni ser den. Ja. Och så. Men vi avslutar själva unboxingen här. Så om ni vill köpa de här så kan man gå in på hemsidan. Den heter technopro.com eller SE. Jag vet inte fan, jag har inte varit inne där. Eller på Intersport i Köping eller någon annan sport om ni hittar det. Men ja, de är väldigt nice. Jag rekommenderar verkligen sådana här. De är riktigt nice. Så nu tänker jag visa havet. Så häng upp!